Ungefär 1 av 100, alltså 1% av befolkningen, drabbas varje år av lunginflammation, pneumoni. Alla kan drabbas av en lunginflammation, men vanligast är det bland små barn och äldre personer. Hög ålder, rökning, astma, kronisk obstruktiv lungsjukdom, alltså KOL, och nedsatt immunförsvar är några av de riskfaktorer som ökar risken för att drabbas av en lunginflammation samt att det ska få ett mer allvarligt förlopp. Även om en lunginflammation många gånger kan läka ut av sig själv så kräver ändå 20-40% sjukhusvård. En lunginflammation kan orsakas av svampar och kemiska ämnen, men de vanligaste orsakerna är virus eller bakterier, och ibland både och. Pneumokocker, som är en vanlig orsak till lunginflammation, smittar inte så lätt, medan virus och mycoplasmabakterien lättare kan spridas genom luften, vilket gör dem mer smittsamma. Oavsett vilken typ av mikroorganism som har orsakat det så leder infektionen i lungvävnaden till att syret man andas in inte lika lätt kan ta sig ut till blodet. En lunginflammation kan drabba ena lungan eller vara dubbelsidig. Vanligtvis så börjar en lunginflammation som en vanlig förkylning, men som förvärras efter några dagar. Tecken på lunginflammation är hosta, feber, smärta i bröstkorgen och vid djupandning, ökad slemproduktion, trötthet, andfåddhet, huvudvärk, väsande eller pipande andning och förvirring som man framförallt kan se hos äldre personer. Observera att en lunginflammation kan leda till sepsis, alltså blodförgiftning, ett livshotande tillstånd som kräver akutsjukvård. De allra flesta blir friska och återställda inom en månad. För att underlätta och påskynda tillfrisknandet så kan man hjälpa till med andningsgymnastik och olika hosttekniker. Lungorna fungerar bättre i upprätt läge, vilket förbättrar syresättningen. Det är därför en god idé att använda flera kuddar i sängen så att personen halvsitter istället för att ligga plant. En lunginflammation är påfrestande och den drabbade behöver förstås tid för vila och återhämtning. Men ju mer som personen kan komma upp ur sängen och röra på sig, desto bättre. Febern orsakar stora vätskeförluster, så se till att den drabbade får i sig tillräckligt med vätska. Vätskan gör det också lättare att hosta upp segt slem. Givetvis så ska man avstå från att röka då det orsakar irritation i luftrören och förvärrar hostan. För att ställa diagnos så lyssnar läkaren på lungorna med hjälp av ett stetoskop. Även en lungröntgen kan utföras. Ett vanligt blodprov som tas kallas för CRP och kan hjälpa till att skilja mellan en virusorsakad och en bakterieorsakad lunginflammation. CRP, alltså C-reaktivt protein, stiger framförallt vid bakteriella infektioner. Det kan även tas för att följa upp och se om en behandling fungerar väl. Om lunginflammationen är orsakad av bakterier så behandlas den med antibiotika. Om den istället är orsakad av virus så brukar den läka ut av sig själv. Om den drabbade är svårt medtagen med nedsatt allmäntillstånd så kan han eller hon behöva få vård på sjukhus. Sängliggande personer löper ökad risk för att drabbas av bland annat lunginflammation. Vill du veta mer om det så titta på min video som heter Sänglägeskomplikationer. Och sist men inte minst så kan man ju minska risken för att drabbas av lunginflammation genom att vaccinera sig mot influensavirus, covid-19 och pneumokocker.